Tack så mycket. Ja, Bravida Arena, det stör mig varje gång de säger här på Hisingen på Sportradion. Vi är ju ett företag som finns inte bara i Göteborg då. Vi finns ju på ungefär 400 olika adresser i Norden. Och Mattias Johansson heter jag, CEO och VD, koncernchef sedan 2015, men började faktiskt i bolaget redan 1998. Så det är väl i princip detta jag har jobbat med och känner mig ganska bekväm i den här branschen, i det här bolaget, och tycker att det här är ett fantastiskt fint bolag, men också en väldigt trevlig bransch att vara i. Och varför tycker jag det då? Ja, men jag tror jag kan ge en svar på det under kvällen här. Och Bravida, vi finns på väldigt många ställen. Vi är inte beroende av några speciella kunder, utan vi har väldigt många typer av kunder och vi har många olika storlekar på kunder. Vi har en låg risk i vår affärsmodell. Vi brukar säga att vi har litet beroende av ett fåtal kunder. Vi har väldigt många typer av kunder och vi har väldigt många olika typer av kontrakt, och de flesta kontrakten vi har är väldigt små kontrakt. Det gör också att vi plockar upp svängningar i marknaden på ett väldigt bra sätt. Vi har kunder som är lojala, 65 000 kunder, och de flesta är återkommande hela tiden. De senast kända siffrorna är ju att vi har en omsättning på omkring 22 miljarder. Vi har en EBITDA på nästan 7%. Och det innebär ju då för vår del 1 miljard 512 miljoner och är vi runt 12 000 anställda. Så vi är väldigt många som gör ett bra arbete på väldigt många ställen dagligen. Vår största marknad är Sverige, följt av Norge, Danmark och Finland. Så vi är ett nordiskt bolag. Och det är ju också väldigt tryggt i alla tider egentligen. För samtliga länder hos oss har väldigt starka offentliga finanser. Det är mycket investering i infrastruktur, sjukhus och så vidare. Vilket gör att vi har bra förutsättningar för att ha en stabil marknad framåt också. Vad gör Bravida då? Och det är inte alla som känner till. Ni har säkert sett våra bilar. Vi har en av Sveriges största bilflottor, vilket kräver ett visst ansvar utifrån det. Jag brukar säga att det är bara posten som har fler bilar än oss, och frågan är väl hur många bilar de har nu för tiden. Men annars så jobbar vi med fastigheter, installationssystem i fastigheter. Vi ser till så en fastighet av olika typer har ett inomhusklimat som är bra. Vi jobbar med elinstallationer, vanliga VVS-installationer, ventilation, automation, vi pratar om kraft, säkerhet, vi jobbar med kyla, solpaneler, vi jobbar också med billaddning, har en väldigt bra lösning för att backend för en billaddare, bostadsrättföreningar till exempel, eller om man vill ha en laddare som man vill ha någon annan som köper energi av på tid om man inte själv använder. Så vi gör allt i princip som en byggnad behöver för att fungera. Lite fräckt brukar vi säga att de stora byggbolagen, de bygger skalet runt det som verkligen är viktigt i en fastighet, det vill säga inomhusmiljön. Flyttar vi oss här, då tar vi den bilden lite snabbt igen. Finns på många ställen, många olika typer av kunder, många olika typer av olika behov, vilket gör att alltså vi är ju inget företag som säljer produkter. Om marknaden går ner till exempel i Luleå, så har vi fortfarande en produktion och tjänster vi levererar i Malmö, det vill säga närheten till kunden. Vi är väldigt många olika lokala marknader, och det är därför vi har varit så väldigt stabila över tiden också. Tittar ni tillbaka på vilka siffror Bravida har levererat, det kommer visa de sista 6 åren, så är det en stabil vinsttillväxt växt i väldigt, väldigt många år, och vi klarar kriser väldigt, väldigt bra. Så, vad gör vi? Återigen, alla system i en fastighet. Allt ni kan tänka er att ni använder som inte är dörrar och väggar i en fastighet. Vi skapar ljus, vi skapar elektricitet för ljus, vi jobbar med energiåtervinning, vi ser till så att man har rätt temperatur och klimat i en fastighet. Vi har kameraövervakning, ni har säkert sett de här Bravida boxarna som sitter vid en passage, vid en dörr där ni drar ett kort för att komma in till ett kontor, står ofta Bravida på dem. Vi har väldigt många komplexa anläggningar. Vi jobbar med flygplatser, fängelser och sjukhus. Men vi jobbar också med vanliga bostäder, skolor
Och halva vår omsättning ungefär är service och hälften är installation. Så här ser vår historia ut, och väldigt ofta så pratar man ju om tillväxt i när man ska investera, och då pratar man tillväxt i omsättning. Det har ju blivit något av ett modeord. Det spelar ju egentligen ingen roll hur mycket företag tjänar, så länge de växer så är det en bra investering. Men jag delar faktiskt inte den uppfattningen. Det viktiga är ju trots allt att man växer resultatet. Och här är ju historien från 2014 för vår del. Vi har växt med i genomsnitt 9% om året, och resultatet har följt med. Så vi har växt EBITDA med samma siffra. Och sen har vi haft en väldigt stabil cash conversion. Vi behöver investera väldigt lite pengar i vår verksamhet, vilket gör att vi kan utnyttja det fria kassaflödet till några olika saker. Och det vi har gjort här sedan vi noterades 2015, det är att vi har tagit ner vår skuldsättning från drygt 3 miljarder till i princip noll. Vi har kunnat göra en massa olika förvärv som har stärkt oss som bolag, som har stärkt vår förmåga, som har gett oss många olika nya kompetenser. Och vi har samtidigt kunnat öka utdelningen varje år sedan vi noterades. Så väldigt lite investeringar som binder kapital, och vi kan använda kapitalet för att utveckla vårt bolag. Så det här är en stabil verksamhet. Det är inget bolag som kommer att hoppa upp väldigt mycket i marginal. Vi kommer inte växa extremt mycket från ett år till ett annat, för att vi är väldigt noggrann med att prioritera marginal före volym. För växa i vår bransch är egentligen jätteenkelt. Det är bara att sänka priset och ta på sig uppdrag som man inte har kompetens eller resurser för att genomföra. Och det vill vi undvika. Här ser vi också utvecklingen på vår aktie. Earnings per share har ökat i genomsnitt med 26% under samma tid. Och vi har ökat utdelningen med genomsnitt 20% under tiden när vi har varit noterade. Samtidigt som vi har tagit ner skuldsättningen och ökat utdelningen, som ni såg, så har vi gjort också över 100 förvärv. Vi har gjort 115 förvärv som adderar på annual basis, alltså årlig omsättning, 8,6 miljarder. Så vi är en fragmenterad marknad. Vi har ett kassaflöde som vi kan utnyttja för att göra förvärv. Men vi gör bara förvärv som adderar värde utöver att vi faktiskt köper en omsättning med en EBITDA. Vi är en av de få bolagen som köper företag för att göra en fullständig integration, för att ta ut synergier, för att få in dem på vår plattform, för att göra det företaget vi köper bättre, och det företaget som vi faktiskt köper ska göra oss bättre. Jag tror, nu är det väldigt modernt med att man gör företagsförvärv, och lite grann skapar du en grupp av företag så har du ett multipelarbitrage som gör att den här gruppen av företag blir väldigt, väldigt mycket högre värderade. Vi har ju också glädje av ett multipelarbitrage, men vi är väldigt noga med att vi, som jag sa nyss, ska skapa ett nytt värde genom att 1 + 1 faktiskt blir det klassiska mer än 2. Det är viktigt. Så tar vi ner risken, vi utvecklar bolaget tillsammans med säljaren för att över tid skapa ett starkare, bättre Bravida. Vi gör förvärv i alla länderna. Och vi gör förvärv där vi behöver stärka vår lokala marknadsposition. För att vara stor totalt sett i Norden skapar en viss typ av synergier när det gäller inköp och så vidare. Men att vara stark på den lokala marknaden skapar en annan typ av fördel, som att man är attraktiv till anställda, nya talanger, kunder, för att vi ska kunna vara de som tar till oss de spännande projekten för att bli ännu mer attraktiva arbetsgivare. Så att vara stor totalt i Norden är viktigt, men det är också viktigt att vara stor på den lokala marknaden så att man har en betydande marknadsposition där vi verkar. Så att vi gör förvärv där vi inte är tillräckligt starka. Vi gör förvärv för att bredda vårt erbjudande till kunden. Nu hörde jag rabblade upp VS, el, ventilation, säkerhet, kyla. Det kan vara att vi behöver addera till något en teknisk disciplin för att vi ska kunna bli heltäckande och faktiskt erbjuda våra kunder ett ännu bättre erbjudande på olika ställen. I Finland jobbar vi dessutom för att nå en kritisk massa, för att vi på det sättet också ska få förutsättningar till att nå en något högre marginal. Market drivers, det som driver vår marknaden nu och har gjort ett tag, eller vi har förutspått att det ska komma, det är ju energieffektiviseringar i byggnader.
Vi pratar ofta om nybyggnationer som driver vår marknad. Men en fördel vi har när vi har så mycket service, halva omsättningen är service som jag sa, det är ju att 99% av alla byggnader är ju faktiskt gamla med hög energiförbrukning, och vi behöver förbättra systemen i de byggnaderna. Vi behöver bygga andra energilösningar så man använder en annan typ av energi i byggnaderna. Det är faktiskt också så att 80% av alla offentligt ägda byggnader når inte upp till de energikraven som EU har sagt för 2020. Så man är ju egentligen redan efter. Det kommer att vara en fortsatt stark driva i vår bransch. Energioptimering generellt sett i byggnader så vi inte värmer eller kyler fastigheterna, ingen är där. Det vill säga styr- och reglersystem som tar hand om alla installationer och knyter dem samman är en drivare, och det är någonting vi satsar på. Sen är det också en ökad komplexitet i alla fastigheter. Förr så värmde man och eventuellt hade du lite kyla. Men nu kan du styra det så att du kan ha olika temperaturzoner. Det ska vara on och off om du har personer eller om fastigheten tror att det ska komma in personer och så vidare. Och den här ökade komplexiteten i byggnaden gör ju att installationsdelen är en väldigt mycket större del idag av en byggnadsinvestering än det var för 15-20 år sedan. I vissa fastigheter så är det faktiskt så mycket som 50% av investeringen för en byggherre är installationsinvesteringar. Sen har vi EU Green Deal när det gäller de här gamla alla gamla byggnader som kommer att driva detta framåt. Och sen finns det något som heter EU taxonomi, det vill säga det finns ett regelverk där alla stora företag ska kunna presentera deras hållbarhetsarbete, kan man säga. Och vi är ju en enabler för att alla våra kunder faktiskt överhuvudtaget ska kunna presentera hur mycket energi eller koldioxid de förbrukar och hur de förbättrar sig. Så våra tjänster kommer bli oerhört viktiga för många av våra kunder för att de ska kunna nå de hållbarhetsmål de har satt upp i sina företag. Servicesidan, för så ringde folk till oss när någonting gick sönder och de behövde hjälp. Sen var det flyttade det sig till att man hade ett planerat underhåll. Och sen bytte man ännu ett snäpp upp till proaktivt. Och nu är vi i en fas där det blir mer och mer remote service. Vi har tjänster där vi på distans kan testköra sprinkleranläggningar till exempel för att ge kunden en bättre upplevelse, en mer hållbar upplevelse. Och istället för att testa sprinklerpumpar till exempel som ska säkerställa att sprinklern funkar om det börjar brinna. I vissa fastigheter gör man det en gång i kvartalet, en gång i månaden. Och däremellan vet man egentligen inte om det funkar. Nu kan vi erbjuda en tjänst som ett exempel där vi 24 timmar om dygnet alltid har kontroll så det funkar. Vilket också ger kunden en möjlighet att faktiskt tala om för försäkringsbolaget om någonting händer. Att ja, men det här har funkat liksom och det här är välskött och så vidare. Det kommer mer och mer remote service i alla branscher och så även i vår. Ja, jag tror jag stoppar där. Och jag hoppas att ni så bilderna på slutet här, och jag tycker att vi brukar säga det att vi är ingen techinvestering, vi är en investering som långsiktigt kommer att fortsätta att växa, vara väldigt stabilt, kommer precis ifrån ett koncernledningsmöte som vi har haft i Stavanger där vi har varit ute på Norges största byggarbetsplats där vi gör väldigt mycket installationer. Och det är oerhört inspirerande att se vilken enorm kompetens vi har från det lilla serviceuppdraget till det stora komplexa projektet. Fehmarn Bält-tunneln mellan Tyskland och Danmark är ett projekt som vi är en av fyra i världen som har blivit prekvalificerade för att lämna en offert på. Till exempel. Nu får vi se. Kunden har lite bekymmer för någon av de andra är anklagade för korruption, så vi får se hur det går där. Vi bygger Förbifart Stockholm, gör installationer där. Så vi har ett företag som kan göra allt ifrån det lilla serviceuppdraget till det stora projektet, och det är en bredd som naturligtvis gör vårt företag väldigt stabilt. Härligt. Tack så mycket, Mattias. Jag tar med friheten och kör ett gäng frågor till dig. Definitivt, bara kör. Det var håller i sig. Men om vi börjar någonstans. Du pratar lite om marknadsutvecklingen med långsiktiga market drivers. Men om vi ser lite mer kortsiktigt då, hur ser marknadsutvecklingen ut just nu?
Ja, just nu är det väl knappt någon som vet, men om vi bortser först ifrån det som händer i Ukraina så är marknaden oerhört stark. Vi har ju den starkaste orderstocken någonsin och det har vi ju egentligen haft i väldigt, väldigt många kvartal. Orderingången var bra i Q4, marginalen var bra och det återstår väl att se vad som händer. Men samtidigt som det vi sa på koncernledningsmötet här nu, vi måste ju vara beredda på att anpassa vissa kostnader om marknaden går ner, men vi är sencykliska. Det vi ska göra fram till någon gång efter sommaren, det har vi redan i planeringsfasen och i orderböckerna, så vi kommer ha tid på oss att justera. Men sen konstaterar vi det också att det blir ännu viktigare att erbjuda energioptimeringstjänster för kunderna, för att energipriserna är helt galna. Och det var ju väldigt attraktivt för kunderna redan innan och det kommer ju inte bli ännu mindre attraktivt. Det kommer bli ännu enklare att få igenom kalkylerna för kunden när elpriset eller alla energipriser är som de är. Man vill ha andra typer av energikällor för att minska beroendet ifrån vissa leverantörer då. Så Verkligen. viss osäkerhet naturligtvis beroende på Ukraina, men jag skulle säga att det är ingenting vi har märkt ännu. Vi har en rekordstor orderstock så att vi har gott om tid på oss att justera och se vad som händer här. Härligt. För jag förstår det rätt som att er verksamhet är förlagd i Norden. Det är där ni gör projekt. Ja, ja men det. Och frågade om det, vi har ingen direkt exponering överhuvudtaget till varken Ryssland eller Ukraina. Vi finns i Norden. Vi tackade nej till en kund som, och de var väl på TV häromdagen också, det här Sundsvallsbolaget. Vi fick ifrån en av våra avdelningar ute frågan, kan vi göra detta jobbet? Nej, vi backar undan, det gör vi inte. Det är väl egentligen det enda jag talas om och det var ju inget stort jobb. Det var ett jobb på en av våra 350 avdelningar. Okej, ja, spännande. Men lite som du pratade om tidigare också med, jag ser att ni är en koncern som kan ta både stora och små uppdrag och lite i den här branschen där det är väldigt mycket just stora och små uppdrag. Hur viktigt är det att vara en stor koncern och växa? Nej, men jag tycker ju det är viktigt, för att det ser vi på det här sjukhuset vi var på, där vi har ett digitalt sätt att bygga. Den byggarbetsplatsen har fått pris som världens mest digitaliserade byggarbetsplats. Vi använder ju digitala tvillingar, vi använder informationen i BIM för att få ut listor och göra prefabricering så att vi får exakt rätt detaljer till sjukhusrummen. Så när montören kommer på morgonen så står materialet där redan. Och vi träffade kunden, Kari Gro som hon heter, från byggherren. Hon sa att det är några projekt som mindre bolag har, men de har inte förmågan att faktiskt dra nytta av de möjligheterna som finns. För det är omöjligt att ha den kompetensen överallt. Och vi har ju möjlighet att flytta de här specialisterna. När specialisterna till exempel har varit i Stavanger, ja då har vi ju lärt upp den avdelningen också. Så att jag skulle vilja säga att det är stora fördelar att vara stor, just för att du kan täcka upp det lilla, du får muskler för att utveckla. När vi pratar om Förbifart Stockholm och anbudet i Fehmarn Bält-tunneln så driver det ju utvecklingen så enormt mycket i just digitala arbetssätt, nya designförmågor och så vidare. Så att, det är viktigt. Och sen är det ju skalfördelar. Inköp, vi är den absolut största inköparen till alla leverantörer i Norden. Det ger oss också möjlighet att göra direktköp, internationella direktköp eller import. Möjligheter som inte andra har. Just det. Och där kanske du nästan svarar lite på min nästa fråga, för jag tycker att ni har en väldigt stark balansräkning minst sagt. Och då var lite frågan, vad har vi att vänta? Ni har ju drivit en förvärvsagenda, men har vi att vänta större förvärv eller är det lite större utdelningshöjningar på gång? Men jag tolkar det som att ni är taggade på att växa verksamheten och kanske Ja, göra men så är det. Vi växer ju det här. I den här branschen så kan man växa lite mer än marknaden organiskt utan att ta på sig för mycket risk om du är duktig. Sen bygger det ju på att vi gör förvärv. Sen kommer det här variera över tiden för att beroende på hur man jobbar i de stora projekten och materialleveranser och sånt kommer in. Men vi har ju en stark balansräkning som du sa, vi är i princip skuldfria. Och vi skulle i princip, nu är det styrelsen som bestämmer det, men dela ut mer pengar. Men jag tycker det är viktigare, nu är jag ju från gränsen mellan Småland och Skåne, det är bättre att ha pengarna och göra något vettigt av dem för att se till så de arbetar i Bravida för att vi ska kunna bli ännu bättre.
Så vi vill ju ha lite ammunition utifrån vad som hände från pandemin. Vi tänker oss att det kommer finnas möjlighet att göra lite större förvärv också, beroende på att en del har ju slitit i pandemin. Vi har klarat oss väldigt bra och har en bättre verksamhet idag än vi hade för 2 år sedan. Men just att ha den här ammunitionen till att göra de förflyttningarna när tillfälle ges tycker jag är viktigt. Så man slipper gå ut och kalla på kapital då. Så att förvänta större förvärv, det är alltid någon som ska vilja sälja också, men vi är beredda att göra det och möjligheten finns, vi har kompetensen att göra det och vi har gjort det tidigare. Det är 4-5 år sedan vi gjorde ett förvärv på 1,2 miljarder i Norge som nu liksom börjar komma väldigt bra in i våra sätt att arbeta och börja leverera. Så i första hand vill vi fortsätta göra förvärv, i andra hand så ska det naturligtvis komma aktieägarna till godo naturligtvis. Härligt. Och lite för att blicka framåt nu under de närmsta kvartalen, för jag vet att i senaste kvartalet så nämner ni bland annat sjukfrånvaron för omikron och så vidare. Bara drar mina egna gissningar baserat på hur karantänsregler och sånt ser ut, att det ser lite bättre ut framåt. Ja, men alltså januari, början av februari var helt galet för de flesta liksom. Det var, nu hörde jag om en konkurrent till oss på en avdelning där det var 36 stycken, så var det 6 som jobbade. Nu var det ju skönt att det inte var hos oss då, men det är inte de sjuktalen vi har haft, men dels minsta symptom för dig själv, och har du barn som inte fick vara på dag så ställer det till och så vidare, och vi är ju väldigt personalintensivt bolag, så jag tycker att jag tänker mig att vi klarar Q1 väldigt bra trots detta, och sen är det en övergående period, har vi ju sett redan nu i början av mars att det är ju mycket bättre på det sättet, det är fler på jobb igen, så att det är ju, det var ju en tillfällig peak. Härligt, det ser vi fram emot när alla är på jobbet. En avslutande, en väldigt kort fråga, men den är också stor. Det finns 1100 svenska bolag på börsen. Varför Bravida som investerare? Nej, men jag tycker den bilden jag visade med vår historiska utveckling, stabilitet, vi är ett extremt... ett bolag med väldigt stark kultur som vet hur vi hanterar både svängningar i marknaden, både uppåt och neråt. Vi är ett sammansvetsat team. Vi jobbar mycket med synergier, mycket med stordriftsfördelar, inköp. Vi är marknadsledande, vi är attraktiv hos kunder och anställda. Och jag skulle säga att det man får med Bravida, det är en stabil utveckling över åren, och vi har medvind i marknaden, om vi nu bortser från det som händer just nu. Alltså, hållbarhetsarbetet som alla ska göra, omställning till billaddare, allting. Alltså vi jobbar med kraftförsörjning, klimatarbete, energiminskning och så vidare. Ska det kunderna, det samhället ska göra, ska jag säga, när det gäller omställningen, så kommer vi på ett eller annat sätt bli inblandade oavsett. Så vi har oerhört starka drivkrafter i branschen. Och sen så tycker jag att det finns så många möjligheter att fortsätta utveckla den här branschen. För det är så många som inte jobbar med att förbättra sina arbetssätt. Och jag tycker att vi är ett av de mest lönsamma större bolagen i branschen, och ändå tycker jag vi slarvar bort alldeles för mycket pengar. Det finns så mycket kvar att göra. Härligt. Vi ser fram emot att följa utvecklingen. Mm. Jag är taggad på att läsa mer. Men för ikväll så tackar vi dig så mycket, Mattias. Tack ska jag ha. Tack.